Ja. Jo, men nej, nu. Jag tror det. Det är lite fördröjning, men inte jättemycket. Det är därför jag startar om, för den första var det jättelång fördröjning på. Så får vi se hur det funkar på YouTube. Jag har inte testat det innan ju. Nice. De är... Det låter som att någon här uppe. Arena. Hello. Du är nära vinnaren lite snabbt. Så. Färdigt. Vi kan ju ni train fire range så att jag kan skjuta lite på det. Kan vi göra det också? Ska jag kolla min OBS? Ja, så jag har din röst liksom, men jag har inte spelat. Nej, det verkar inte vara någonting som du reagerar på då. Nu ska vi se, och så tar vi... Nej, fast... Jag vill ju inte att de tar alla.
tänkte du skulle lägga dig. Ja, då. Jag får inte bara spelljudet och verkar det som. Fast kan. Men det är det jag vill försöka fixa så att jag får. Jag tror det är inget, det är väl inget jag kan påverka heller. Nej. Care package. Hoppappen som fanns. Ja, men det är den har den happappen nu när ni är i care packagen. Jaså. Ska vi säga här. Jävla lång tid tar det upp. Jag kan snart köpa en ny Legend. Frågan är vilken man ska köpa sen. Ska vi säga här. Jävla lång tid tar det upp. Ska vi köra arenas? Nej. Nej. Blir jag rädd. Jag har slängt bara testat det någon gång. Jag tyckte inte det var så roligt.
Jag brukar ha halvt träna i mig lite bara. Battle pass. Ja, jag saknar, jag vill ha de grejerna ihop på mitt PlayStation. Den är jag. Nu har du spöljuret också va? Kan jag få säga sen då? Changes. Jag behöver inte ditt personnummer. Han håller på att hjälpa min pappa med en sak, han är snart färdig. Jaha, ja, det är ingen fara. Det är ingen fara. Han håller på att hjälpa min pappa med en sak, han är snart färdig. Ekade. Ja, exakt. Där på var eken. Vad hände nu? Varför är det så? Vad fuck hände här? Ekade. Ja, exakt. Där på var eken. Fast ingenting. Är det för att jag har igång YouTube samtidigt eller? Det är sant. Ekade. Ja, exakt. Där på var eken. Alltså, fast ingenting. Är det för att jag har igång... Nej. Jag stänger den. Då har den namnet också. Ja, okej. Okay. Så nu har jag bara Discord uppe. Varför går alla kryptovalutor så långt ner för nu? Det var inte bra. Ja. Ja, ska jag göra. Ja, varsågod. Ja då, det är lugnt. Ja. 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 Hälsa alla. Hej. Har du lagt på? Ja. Ja, oh, jävla araber. Alltså, åh oh, gud, han är så... Ja, men nu är det bokat. Det var därför bara tänkt. Skönt, jag slapp hela. Du vet ju att så hade fått samtalet sen ändå, så där tänkte jag göra. Jo, men jag hoppas att om han behöver hjälp här efter att han ringer dig direkt runt mig. Oh, där gjorde du bort det, Björn. Mm. Ja, men hon ska väl lägga sig, nej? Nej, ja, jo, hon skulle läsa först. Eller jag vet inte. Ah.
Vill du läsa? Ja, kommer säga godnatt om stund då. Fan, det var ju inte alls jobbigt. En liten stund heller. Så att hinna hela ögat. Nu. Okej. Okay. Jag sa det, nästan jobbigare än de på jobbet. Vadå? Jag håller på att hjälpa Timma och boka myndighetsmöten. Han är så korkad i det. Ja, myndighetsmöten och sådana saker är ju inte roligt heller liksom. Nej. Är det något som kan krångla så är det ju sådana grejer. Ja, det är... Han fattar inte att jag inte kan göra vissa saker åt han, för man måste typ ha bank-ID och sånt. Ja. Så vill han att jag ska gå in och fixa det, men nej, det går inte. Alltså han bor i Tyskland och han... vill flytta till Sverige. Aha. Han har bott här innan, alltså man förlorade sitt sånt, vad heter det Björn? Uppehållstillstånd? Nej, det har han ju. Ja, det var något annat. Han, i och med han väljer att flytta ut från Sverige. Ja. Så, han har permanent uppehållstillstånd. Så han kan aldrig, om han ansöker om permanent uppehållstillstånd eller medborgarskap i Tyskland. Mm. Så blir han ju av med det. Han vill ju bo i Sverige egentligen. Jaha. Ja, men problemet är att han skaffade ju barn där. Jaha. Så att de är ju sist vi pratade med dem så ifrågasatte de planen för att de skulle komma hit också. Ja, jag önskar, han kan bara stanna i Tyskland, det har varit lättare, men... Ja. Planen är ju att de andra kanske ska flytta hit ju. Barnen och Manuela ska bo kvar i Tyskland. Att hon ska få bidrag. Tillfälligt. Jaha. Hon ska få behålla sin lägenhet och få sitt sjuk... sina sjukpengar. Oh, jag har ingen vapen. Rogan, han kommer att vara idag. Jag är en ute i höger, Hampus. Ja. Sorry. Jag skiter samma, jag dör då. Vad heter YouTube? Jag måste ha... Vad sa du? Vad heter du på YouTube? Jag var tvungen att klicka bort innan. Hampus till. Jag vet inte vad den heter faktiskt. Jag kanske kan söka Apex. Jag vet inte. Här. Oh, jag kommer. Jag var tvungen att ha lite vapen först. Han drar... Kan du reviva dig? Ja. Hur hittade du det innan, Björn? Du går in på... han skickar en länk till dig. Så skickar den Princess Bubblegum. Ja, den ligger på den hon använder. Jag behöver lighta ammo. Jag har knappt en annan ammo har jag tagit. Ja, hallå. Jag har lite en jam. Ja, jag kommer. Wow! Vad är det för bajstollar som... En värld, bland annat. Bajskolla. En varken och... En och en låg också. Ja, 40 skott. Halv på kvar. Här är den sista. Ja. Han hoppa. Ja, det gjorde han. Jag kör finish up. Någon som vill ha en lila väska eller kan jag ta det? Ta den. Finders keepers. Ja, det var inte jag som sköt ner. Och tar han vägen? Han sysslar. Inte. Ingen aning. Men hoppa ner här någonstans. Här. Ja, det är missade.
50 skada på honom. Ja, jag måste tillverka. Är det jag igen eller? Ja. Nej, jag har inga skott. Nej, nej, här inne. Nej, nej, här. Gud, vi kan tillverka. Nu kill leader. Watch the streaks. 60 light ammo. Vad är han egentligen? Ta vägen. Need to recharge my shield. Ah, that was the backup. That was the... Ett spån. Precis, han sprang åt kanten så. Han skit i sin kompis. Han hämtade den. Han jumpar björn nu. Jävlar hår. Ska jag lägga min ulti? Han dog. Kastade den i onödan. Men... Ja, men han sprang iväg. Jag kommer till dig nu. Jag kommer också. Jag ser inte vart skotten kom ifrån. Han var i tunneln. I was a bit disorientated. Han är bakom mig där du. Där kom den. Downer. Awesome. I need. Och den vill jag ha. Den och den och den. Så ja. Jag ser att det är alldeles. Okej. Och Octanes kompisar. Vad sa du? Är det inte Octane några kompisar? I alla fall var det inte bra kompisar. Nej, jag tänkte sagt det med. Yes, vi får komma med Hampus. Ja. De är framme i denna byggnaden. Jag tror det är ett lag i denna och ett i byggnaden sen. Är det någon som behöver... medpack eller? Stora. Nej, fem. Jag har två. Jag hade fem såg jag. Ta med dem om du har plats. Ja, men jag har ju lila väska så jag har plats. Men jag skulle behöva lite mer ammunition. Jag har 95 light, 88 volt energy. Ja, energy. Nej. Då kommer han och va? Oh, 50 panera. Ja, de hoppar in efter nu. Kommer att försöka hoppa ut här. Kommer bara den här gången. En till, en till. Uppe på. En downer där nere. Nej, en till där nere. Nej, jag har en finisher. Ja, fan. Han är skadad eller vad? Jag trodde han ja. Fy fan vad jag landade på, var på helt fel plats för honom. Ja, jag passar på att plocka på lite energy ammo här. Det var nästan elakt. När du sa han springer upp så började jag och tänkte fan. Om du hoppar in här så kan jag springa efter honom i alla fall.
Då öppnade han dörren och sprang efter mig. Det är en där inne. Ja, lullar. Flyger. Där uppe. Akta till vänster på varandet. Där var en i huset. Det är flera. Han har alltså pushat med andra backar. Inne i detta huset i alla fall. Jag träffar någon med mina... Åh, broken en. Han var här någonstans. Bakom. Någon här. Jag bara pushar in på dessa här nu. De är resa här inne. En är broken. De har precis resa här inne också. Två är broken här inne. Ja, de springer. Recharging my shield. Här inne ett spår. Varför sprang du in i det huset? Ja, först hade fått ta skydd. Är det två där inne? Ja, där är en rampart och en wraith. Skit i min bärna. Ja, skickar. Jag kan göra så här godnatt till Hailey så länge. Jag skulle behöva ha stora shields, alltså, men jag har ju inte det. Jag tar rep där borta. Ja, vi har långt. Det... Jag missar helt tiden den här gången. Ja. Jag är inte riktigt koll på det heller. Jag gav er 7 sekunder extra i alla fall genom att säga skit i min banner. Ja. Men saken är att de andra är kvar där bak också, bara så ni vet det. Vad är det? Ja. Så jag är redo vid portalen direkt så. Ja. Du håller ni passet nu så kommer ni få... Ja, min ulti snart leder med. Du hade kastat liv, Hampus. Jag vet, jag ska bara dra igång den. Jag har stort medkit om du vill ha. Ja. Jag hade 5. Nej, då kan jag ta så. Jag hade inte mycket shieldsens kvar. De kommer nu när de får backen. Jaså? Kasta min ulti. Ja, de är laga. Det är ett jävla elakt ställe att sitta på en buss. Lite säkert här så länge i alla fall. Du behöver inte ta dina bats. Nej, jag ska gå tillbaka och ta allt det och så ska jag försöka ta lite annan loot också. Mm.
Nej, det är så att det är bra. Ja, jag hade inte... Han snodde allt. Nej. Det var det jag försökte säga. Jag tog granater och lite ammo. Mm. När han liksom... Nej, jag... Du har inte någon extra light ammo, för jag har bara 39. Tack. Allt av värde som sagt. Nej. Är du några shieldcells eller sådär du har bara nu? Jag har 8 små shieldcells. Har du någon bat? Någon stor? Ja. Nej. Ja. Tack. Det stängs. Ja, det. Helvete. Eller lite deathboxes. Vi hoppar upp och tar repet över, eller? Och en guldarmor. Ja, den vill jag ta. Jag hörde någon nedanför. Det var folk med. Ja, där. De kommer in nu. Ja, den står där, springer jag med. Han är broken. Vi får la rysa efter han, va? Oh, där är ju en portal. Åt läraren. Åt fel håll. Ja, vad fan driver du med mig? Han där. Ta och prata på hand om du kan. Han har broken. Ah, fan, han kommer fel. Fan, jag som plockade upp en hel armor. Jag lämnade, jag tog en ny armor. Åh, helvete. Satan! Var göm den där bakan för den sväna, spräng om du kan. Det kommer folk ner för backen också. Oj. Revir. Och så bak. Nej. Jag tog portalen tillbaka. Backen när du kommer igenom den. Ja, fan. Där jag kom. Ja, du löser det här. Ja, det är bara 5 skott kvar, du löser det här. Jag har gått skott i min box om du... Good. Inside the next ring. Luta min om du vill. Stått framför dig, vill du se dem? Ja, vägrar då, eller? Oh, nedanför. Snälla. Åh, oh, så kan jag inte fucking glida heller. Nej, det är synd. Streamen gör du kolla på eller?
Är du okej med att köpa Pathfinder en gång eller? Jag är så bored! Jag kör nu alltså. With the right moves, the championship is ours. Take this win. Det kan gå åt helvete med. This is your champion. You can't be overdressed or overarmed. Let's land here. Ja, jag kör ner rakt ner. Vi har inga andra med oss. Verkar det som? Jäklar vad det lägger. Åh, sådana här rolig server. En flatline. What the hell? The map says not all of us are inside the next ring. Attention. First blood. Attention. Vill du ha en flatline eller? Ja. Men den är ju skitlugnt borta nu. Det är bara mig, det laggar jättemycket för. Den laggar inte jättefarligt för mig men... Alltså, jag... Nej, inte mig heller. Mitt är sånt jätteslött. Inget av varandra. Ja, då behåller jag flatlinen. Jag gör det. Ja, flatlinen. Jag hittar säkert den. Han är ändå där borta. Jag synkar. Flatline, forget that. Flatline here. I shot in that cargo bot. Jaha, gold key. Har vi användning av den eller? Holy fuck, jag kan ta av mig. Vad sa du? Har vi användning av en gold key? Om ni gör till ett val. Annars så slänger jag den. Det är ett sådär plan, vi vill springa efter ett val till något. Vi kan ju sätta ett snö utan om du kan. Ja, nu är jag ösla precis mitt. Oh, en folk. Reloading. Vägrar dö eller? Är det bakom oss? Där, jag har en av och fått svara också. Där nära parar jag. Nej, jag hann inte slänga min granat. Jävlar! Den är broken. De dödar mig nu. De tar min gold armor. Du har behövt en massa granater på den utan som dör. Ja. Bitches. Ja. Två till den här. Ja, ta min gold armor om du vill. Ja,
Gött. Jag behöver, jag tycker den är värdelös. Jag älskar. Alltså, vad är den bra till? Jag har det går snabbare och... Och... Tack vare att det går snabbare och hugga ut för lättare och hoppa ut in i fighten. Jaha. Tack. Ja, det känns mer så här då. Nej, alltså... Jag vet inte vad som händer om mitt spär. Jag skulle inte pusha upp det. Oj. Recharging my shields. Han kommer nog, va? Ja, han är inte klar. Alla, kan du sluta lagga? Need to recharge my shield. Äta vad du laggar. Need to recharge my shield. Jag ska gå över och streama på disk istället. Jag tror att jag har... Ja, det är konstigt, du hade, jag hade inget. Men detta är min anslutning mot servern. Jag brukar aldrig ha de problemen annars. Det var bara serveranslutning helt enkelt. Alltså jag laggade också, det var därför jag dog. Nej, jag kan skylla på att jag laggade också. Det är lugnt. Jag laggade också. Jag skulle ju aldrig åkt upp där. Jag pekar ju på andra hållet. Ja, precis. Jag ska bara säga godnatt till Hailey så kommer... Nej, va. Hade du inte laggat så hade de dött. Så jävla hårt allihopa. Jag håller mig tillbaka då. He made the right choice this time. Introducing your champion. Det här kan vara en bra plats att landa. Eller? Ska vi ner i kaos? Ja, alltså. Ja, jag landade och... Nu är jag här på. Vi är inte ensamma här igen. Mirage med här. Och inga vapen. Mosambik, yes. Ja, en granat. Han är en semiljoj. Ja, nog. Där uppifrån. Helvete. Men
det kändes som en bra runda att pausa på faktiskt. Jag måste bli upp med hunden så. Pathfinder. Ja, jag springer och hämtar något att dricka va? Bara ta in en kokain. Om jag kommer upp så kan vi sitta och spela tillsammans. Vad sa du? Jag sa om jag kommer upp så kan vi sitta och spela tillsammans. Lät bra va? Yes. Level 2. Ammo up. Reckon I could make use of that. Jag ska bara hämta något att dricka. Ships pulling in. Clown man. I'm literally no. Drongo over there. Lucky me. Spotted a clown over there.
jump pad right here that might be fun. Target spotted. Lina blev va? Vem? Lina. Lina? Satt hon och tittade? Ja, hon har inte kommit hem från jobbet här. Det var slut för fan inte för en timme sedan. Ja, hon ringde mig innan vi... Hon ringde mig för en timme sedan. Hon var ju på motorvägen. Jag ska ringa och höra. Ja. Så det inte har hänt. Jag brukar gå in och läsa på Aftonbladet och H&M. Det är så jävla otrevligt sätt att reda på det bara. Ja, det första man får upp är död. Man är Robert Durst. Ja, nu ska man avstå fester och middagar. Jag kommer alldeles strax. Nej, Jim var här precis. Ja, jag är här, jag är här. Ja, men är du redo då? Jaha, jag är hemma tillbaka. Jag har sagt hej. Ja, och jag pratade med Lena i telefon. Han satt och kollade Aftonbladet om det var några olyckor på väg mellan Halmstad och hemma. Okej. Istället för att ringa och fråga hur det går för Lena alltså. Så han brukar gå in och läsa på Aftonbladet istället. Jävla morbid tanke. Ah, corona. Hur känns det? Death will be on our side for life, fighter. Nej, hon hade precis parkerat utanför. Ready, steady, go!
spent gunpowder. Smells like victory. Men nu tycker jag ju den andra datorn på asbra med miningen. Ligger pendlar mellan 100. Nej, inte gjort någonting. Ligger pendlar mellan 100 och 102 grader. Ingen fläkt på, inte någonting. Ah, okej. Okay. Kaos, kaos, kaos. Hit the jets, we're dropping hot. Nej, jag är lugn. Jag har lugn här i alla fall. Så är det. Lugn, kropp. Ja, här borta jag går lugn här. Okej, jag går train station. Jag går där då. Han landar någon där borta då. Jag fick en lila sköld. Grattis. Det är så jävla pissigt. Fick ett lila light mag. Men inte ett enda vapen. Och en P2020 med lila light mag. Jävlar. Men sluta döda folk här när vi är med. Så jävla fint. Jag vet inte vad som händer och laggar nog från. Han har så helst skulle jag börja skjuta på han. Vad är det? Här inne. Åh, han lyckas stacka mig. Vart var väg? Han gick på framsidan, de resar nu alla andra är döda. Jag har inte jättemycket ammo heller. Det är ingen alls. Vad fan? Sköt han där uppe också? Ja. Gangster tycker du att du är där va? Är det någon som vill ha en wingman eller? Ja, folk på mig. Jag har fitta! Kommer. Vad pushar? Han är broken, han kommer att finisha mig. Han är skadad 90 totalt. Jag sökte slå ihjäl han. Och smoka ihjäl han. Jag är jag har ingen sköld på någonting. En knockad, alltså jag har ingen hand. Okej, lite ammo här innan. Jag har exakt ammo till dig, men jag lever. Jag är på väg till dig. Om jag kommer så långt. Jag gömmer mig här, se om det går bra. Nej. Nej. Det var inte att meningen fick ett helt fan. Nej, det var en bra runda. Stark runda. Alltså, jag är så dålig på wingmanen. Okej, okay, nej, nu måste ju Phantom vinna. Ja, det är wingman och longbow.
Eller? Vänta. Kan du spela Bangalore om du vill, tänkte jag. Vad sa du? Kan du vara Bangalore om du vill? Jag har inte märkt vad du sa, så jag bytte för jag trodde du sa att du skulle spela den först. Ja. Sen fick jag fel. Jag kan knappa jättelångt. Men jag gillar hans ulti. Stay out of my way. Hans, jag knappar walljumpa med han är. Jag har en devotion. Jag ska bara ta sen en armut som jag köper snart. Jo, men turbocharge och devotion. Ja, men armut är nere där sen. Golden energy mag på detta. There's a new kill leader, and it isn't me. Så skiten laddar om sig själv också. Ja, nu ska jag bort till Big Mod. Cyberstalk here. Level 3. Bloodline here. Jag har en. Cyberstalk here. Level 2. Det var ingen som körde sniper, va? Nej. Jag börjar syndiga på inte man ska börja testa det lite när man kör dom istället. Inga granater. En kar och en R99. Det hade varit äckligt om vi hade två stycken som körde den faktiskt. Vad säger du? Det hade varit äckligt om vi var två stycken som körde Turbocharger Devotion. Jag har en blå redan. Någon som vill ha en bättre, chill bättre eller? Back here. Level 2. Don't worry. Ja, tack.
papper och lite granat. R3 extended light barrel optics here. Close range. Care package coming down. Jag funderar på om jag ska byta ut min R99. Ja, kolla. Kolla vilka jag har köpt. Nej. Det är de jag köpte. Kan man köpa dem här nu? Ibland, det bytas ut. Här är till exempel en wingman. Här är en flatline här på 75. Fuck, jag har inte 75. Jag måste ha en sån till. Här ute en. Har inte ni spelat den här mappen då? Nej. Alltså nu... Nej, jag har inte spelat i detta inte sett. Give me the fucking flatline. Det var först på en bort här. Vad har du med för något kul då? Wingman. Visste du vad de hade redan eller? Nej, men det brukar vara en annan nya. Ganska ofta. Jag har min ord. Nej. Nej, jag har sagt att han är en cargo bot. Och han var guldig för avsvunnen. Jag ska se mig till mig. Så ingen här nämligen. Fugga. Klättra apan. Klättra hur långt som helst. Hur kan han klättra? Han klarar av det i alla fall. Han klarar av höghuset i staden. Här folk. Jag har min ult här bak också sen. Åh, kampan där. Ja, oh, Gibby var på ena sidan. Aha. Nej, han tog upp portalen. Den är här. Den är inte äcklig överhuvudtaget liksom. Shut it. En träffade på min kul på andra sidan här. De fick upp sin Pathfinder. Recharging shields. Vad gör ni? Jag behövde ammo. Jag skulle vilja ha lite granater egentligen. Jag vet inte vad jag ska vaska på.
Medkit här. Jag tror det. Rang dem eller? Ja, spang hitåt. Vi måste också springa dit alltså. De följer upp. Var det inte snyggt om jag jumpade in på dem där? Men det var ju känt. Här, svälj den då. Spitfiren är äcklig. Devotion med turbocharger är äckligare. Alltså jag har knappt använt Devotion. Nej, men den är inte värd att använda om du tar en turbocharger på den. Jag är däremot dött av den många gånger. Det är med turbochargern så är den riktigt jävla sinnessjuk. Har vi jumppad sen? Yes. Jag måste ha mer energy än vad ni heter. Turbocharger är att man spottar ut kulor. Phoenix, get here. Oh. Ingen energy ammo någonstans. Nej, jag får crafta lite sen till. Jag har någon i ryggen nu. Okej. Jag dör. Jag är här. Jag är inte alls där. Jag kommer ända. Okej. Där dog jag. Åh, helvete. Hon kom från alla håll. Respawn beacon. Jag hade respawn beacon på mig också. Ingenstans. Jag ska ta och vinna dem idag eller? Vi öppnar en Apex pack. Jag kör Octane under. Ja, jag kör Bangalore igen. Break a leg. Mine are made of steel. Get ready to
remember that. Introducing your champion. Let's touch down here. Damn it. Got him. I hear ya. The jets, we're dropping hot. Men det var en skåd med oss heller, va? Åh, så får man inget vapen. Så jag har... Bakom! Han har sagt någon av dem hade en blå sköld. Nej då. Det är lite bättre än den jag hade. Först jag plockar upp är en... Jag tror en trippel. Bakom. Var bakom? Där vi kommer, där ni är någonstans. Var det någon som sköt mig? Han är nära broken och räddat till flagg. Fan, han är nära. Kom. Broken. Helvete vad han träffar. Farmor. Ja, nu så. Jag har ett, lila light mag nu, va? Jag har ett blått. Tack. Varsågod. Jag behöver också light ammo. Helvete. Vad fan kan vi crafta närmast? Det är ingenstans. Det är trees där jag har till. Standard stock here. Level 2. Cube back. Med kit here. Det blir komma snart. Varför vapen? 30-30. Mm. Jag är inte jättenöjd med det. Nej. Emily låser nu. Okej, det tackar jag. Så tack för streamen. Och Nocker var inte att prata. Ja. Shotgun bolt here. Level 3. Ooh. Optics here. Mid range. Den vill jag också ha.
Nej, den kan jag nog ta. Kan inte ta allt. Kan inte vara gejrig. 5 miljoner. Nej, vad ska du ha? Ska vi inte ta Volkin med oss eller? Jag ska inte bara ta. Helmet här. Level 2. Om körde du triple take? Ja, triple take, ja. Energy mag har jag. Sniper stock har jag inte. Jag ska bara loota här. Ändå är här borta. Charging shields. Jag har fått care package. Nu är det mobile support. Jag måste gå faster! Packs på Craven där på det eller? Från Craven? Vad? Fan. Vad är det för något då? Det är 7. Oh. G7's got you. De är riktigt trådiga. Ja. Nej, det vill bara double shot på den också. Nej. Jag kör single också. Den är bara jävligt trådig. Bra en gång i tiden. Den har varit våldsamt bra en gång i tiden. Ja. Just de bestämde sig för att den var alldeles för bra. Helvete vad ni springer. Nej, jävligt bra tajmat när vi hoppar va. Jag har lutat upp så mycket grejer så jag relativt nu ändå ska leta mest efter folk och döda. Tack i solen. Jag har tryckt fel. Eller behöver en sniper stock. Tyckte jag hörde någon. Oh. Får jag ta det? Ja, ja, ja. Åh, en väska, en väska. Det är en snipe stock. Var inte här uppe, det var krig innan. Vad fan är det alla? Nej. Jag har en car och en triple deck. Nej, där var någon som landade här liksom. Tror jag inte. Nej, det var nog den, det var den. Nej, det var den vagnen där som landade. Ja. Det låter som någon flyger in precis. Så.
Men det är där borta har de öppnat. Nu får ni att ta det. Nu kan jag läka med jump padsen. Jag har glömt att jag var rätt och minskade det. Vadå? Vad är det för inställning då? Så att jag rör mig framåt på datan och alltså på skålen. Jackpot. Här finns det en miljon. Finns det? Vad är det? Såg du någon? Nej. Egentligen såg du någon, men du ville inte berätta det för oss. Vi ska hit oss. Men hör då själv. Sinnotampus, eller du tänkte stå där och dö? Varför du inte säger något? Vad sa du? Varför du inte säger något? Hörde någon skjuta då? Åh, oh, fuck! Skulle ni där göra? Jag ska klämma vanen här bara. Jag springer ut här till vänster. Tänkte på... Tänkte på mig. Jaha. Vi hoppade precis ner i... Det gjorde en Kim. Lavan. Åh, oh, fan, hackar man inte upp henne? Broken. Fuck. Röd, sköld. Pathfinder som sprang upp här innan. Tyckte du upp honom? Vad sa du? Jag gick en Pathfinder upp här innan. Ja. Men han kan... Han är låg. Så pressad. Vänta, vänta. Stå på min kraft och hugga. Smoke, jag tar mig i stället. Nej. Ah. Håll. Det är en chansning. Jag kommer att dra det direkt, Hampus. Smoke, jag mig där. Smoke, jag. Ja, röd armar. Ja. Jag kommer upp igen alltså. Ja, jag är downad. Det var en jävel till jag... Uff, fuck. Aha, han andra hade kommit ut också. Alltså, det var en seglivet men... Så snabbt någon blir downad. Så bara...